De är ju helt fantastiska de här nya mobilerna, tänker Harry och försöker vinkla bort det flimrande bakgrundsljuset medan han speglar sig. Från höger till vänster ser han linjer och fåror uppenbara sig och försvinna. Ser jag verkligen ut så här? Tänker Harry och fortsätter vrida på mobilen. Ögonbrynen börjar bli lite buskiga och gråa strån syns på det här och där i det allt mer glesa hårfästet. Även om man får komplimanger för sina gråa tinningar så saknar Harry, den unge Harrys tjocka, mörka lockar. Han trycker upp ett fotoalbum, bläddrar och stannar på Verona-bilden. Verona. Skådeplatsen för Shakespeares Romeo och Julia, där han själv som ung skådespelare och gästspelare i dramat som just Romeo på den berömda amfiteatern. På bilden poserar han med sin Julia i en kort vid axelkappa med åtsittande arm och benkläder. Var för att framhäva musklerna och han minns särskilt pipkragen som gav honom skavsår under hakan. Julia. Min Julia. Var är det nu? Tänker Harry. Fotografen hade tagit bilden precis efter att hon tackat för applåderna i det bejublade framförandet. Italienarna hade skanderat brava, bravissimo. Och han ville aldrig släppa taget om sin Julia där inne på arenan i Verona. Lova att du aldrig, aldrig klipper bort de här, hade hon sagt under applådtacket. Och kört in sina fingrar i hans mörka, tjocka lockar. Min Romeo. Du kommer alltid vara min Romeo. Harry smakar på orden och det var som om hon satt en vid honom. Han suckar djupt och minns den dallrande luften. Doften av sten och hettan från solen och från deras passionerade spel. Han torkar sig vid näsvingen men hittar ingen näsduk för att torka bort resten från ögonen. Harry tittar på klockan och räknar ut att han har ungefär 10 minuter kvar. Harry lutar sig tillbaka och sluter ögonen och känner att han plötsligt blir tyngdlös. Men han ignorerar det märkliga tillståndet och låter scenerna från Verona flimra förbi under ögonlocken igen. Men den här gången tömmer inte Romeo giftbägaren när han tror att Julia är död. Och Julia behöver inte ta livet av sig när hon upptäcker att Romeo lever. Det var ju lätt, tänker han och ler. Men hur mycket han än tänker kan han inte minnas namnet på sin ungdoms Julia. Jag kommer däremot ihåg att gropen under Adamsäpplet heter Fossa Jugularis på latin. Det var där hon sa att amuletten hon gav honom skulle hänga. Han minns också deras tecken. Harry lägger pekfingret på sitt ögonlock och sätter sedan fingret på sina läppar och kysser det. Han tittar på bilden igen och försöker hålla mobilen stadigt. Skulle han ha gett upp sitt skådespelande för henne? Om han också sadlat om när hon övergav sina skådespelarambitioner, skulle de då ha levt lyckliga alla sina dagar? Harry tar tag om amuletten som hänger runt halsen. Spelar ändå ingen roll nu, tänker Harry. Och känner hur han blir tyngdlös igen. Mobilens startsida kommer upp.
En bild på långa svarta plankor från ett scengolv från en föreställning av Hamlet där han spelade konungen. Harry sluter ögonen igen och försöker stänga ut det ljudet omkring sig och hör då scenplankorna knarra. Kulisserna tornar upp sig bakom ögonlocken. I salongen sitter publiken tyst, andäktigt, och knarret från plankorna där han står går ända ut till sista raden. De långa svarta byxorna hänger på rad i grova rep och rör sig långsamt fram och tillbaka ut med scenen, som om teatern har sin egen gravitation, är sitt eget universum. Harry lyfter upp sitt ena ben i stolen och föreställer sig att han börjar röra sig ut på scenen, när han känner hur han plötsligt lyfter från stolen igen. Som en marionett som förs fram med trådar av en osynlig hand når Harry fram till scenens mitt. Långsamt vänder han sig och ser ut över havet av beundrande ansikten och känner hur han svävar långsamt i strålkastarskenet upp mot övre parkett. Publiken är helt hänförda och tjuter av förvåning och häpnad över den helt osannolika och förbluffande illusionen. Upp flyga orden. Tanken stilla står. Ord utan tanke himlen aldrig når. Harry öppnar ögonen och ser sig omkring. Märker att ingen har hört hans Shakespeare. Harry tittar ut genom fönstret och känner att rökdoften blivit påtaglig. Horisonten ligger mellan vertikalt och horisontellt. Det går snabbt nu, tänker Harry, och låter mobilen byta plats med tobakspaketet i innerfickan. Han lägger ett cigarettpapper på läppen och med tobaken i ena handen stänger han paketet, lättar försiktigt på pappret, fördelar tobaken i en jämn sträng. Det är inga problem att rulla en cigarett när man sitter vid ett bord, men nu när omständigheterna är svårare så krävs det skicklighet. Trots att det skakar väldigt kraftigt så lyckas han ändå slicka på kanterna och rulla ihop sin cigarett. Som tur är håller sippon vad den lovar och tänder på första försöket. Ingen som bryr sig om rökförbud nu. Det flimrande ljuset vid hans plats slocknar. Och han ser strålarna från den uppåtgående solen slå in som orangea käglor genom fönstren. Han sätter cigaretten i munnen och drar ett enda djupt halsblås. Glöden flammar upp och han ser att den har samma färg som glöden och elden utanför fönstret. Om det inte var för larmet omkring honom hade han hört den filtercigaretten knastra. Han släpper cigaretten och försöker följa glöden med blicken innan den försvinner bland konturerna i det orangea halvmörkret. Harry plockar upp sin mobil och in i fickan igen. Trycker på reverse på filmkameran. En sista föreställning, tänker Harry. Recording-lampan blinkar rött. Han sveper runt med LED-lampan och tar in det sönderfallande rummet en sista gång. Kanske kommer hans föreställning att hamna på tidningarnas första sidor. Om de hittar mobilen, vill säga. Den ska ju vara vattentät. Kanske kommer han att få hänföra ännu en gång. Beröra ännu en gång. Även om han själv inte kan vara med.
Han håller krampaktigt i sin mobil och börjar räkna ner. 1001. 1002. 1003. Harry vaknar upp av den uppåtgående solen som målar scenen framför honom i dunkelt, rött och gult. Han tittar sig omkring och ser att han sitter på parkettplats i det avslitna stjärtpartiet. Ett stort gap som stirrar ut över ett oändligt vatten. Han försöker knäppa upp säkerhetsbältet, men metallskrotet som sitter inkört i hans lår har även naglat fast bältet. Plötsligt hörs ett högt metalliskt knarrande ljud och den stora öppningen där han sitter vältrar sig långsamt framåt och tar en jättelik klunk av havsvattnet. Harry översköljs som bråte och bränsleblandat vatten och känner sen hur allt faller tillbaka. Han ser det inte, men hör det jättelika plasket när planets bakvingar slår ner i vattnet. Harry torkar bort blod och vatten i ögonen och ser nu att det enda som finns kvar omkring honom, förutom lite guppande bråte, är hans sjunkande strut. Finns det någon där? Så hör mig nu. Harry tittar upp mot himlen. Men det enda gensvaret han får är molnens tysta och stilla skiftningar. Börjemoln. Det är med livet som är skådespeleriet, tänker Harry och betraktar det symmetriska rosa mönstret ovanför honom. Det finns alltid något nytt att lära sig. Men Harry inser att han kommer aldrig att få lära sig hur de där strimmorna uppstår. Det gick fortare andra gången. Och Harry spjärnar emot och det fräsande, pärlbubblande ljudet som vid ett dyk och sen övergår i stumt krusande. Det svider i ögonen när Harry ser hur luften som ljusa, suddiga bowlingklot stiger förbi honom. Och han hör det dova ljudet som av käglor som faller omkull där under vattnet. Harry pressar ihop sina käkar och är precis på väg att öppna dem när de rosa strimmorna visar sig och han kan fylla upp sina lungor igen. Tanken på att bli ett med havet får Harrys kropp att tvinna sig, men kanske mer för att inte ha uträttat allt han velat. Harry gör ett sista desperat försök att resa sig upp ur sin metallfälla. Men ger snabbt upp. Tredje och sista gången, tänker han. Och klamrar sig fast i stolen när öppningen börjar kantra ner för sitt sista dyk. Harry andas in det djupaste han kan. Och hör gnisslande ljud från metall när luften pressas ut genom flygplanskroppens väggar. Och som en val som gått upp till ytan för att hämta luft sänker sig sen metallkroppen ner under vattnet med Harry i dess öppna mun. Jona, tänker Harry. Kanske var det så här för Jona när han drogs in i valen. Den här gången är Harry lugnare. Han kniper ihop ögonen och greppar tag om sin amulett. Du kanske inte kan rädda mig som Jona, gode Gud, men snälla,
Hjälp mig att minnas. Ge mig hennes namn. Det mörknar omkring honom. Och nu syns bara ljuset från mobilen som Harry håller hårt i sin hand. En sval ström pressas mot hans ansikte och farkosten stävar allt snabbare ner mot det djupa, mörka. Bröstkorgen rister av smärta när lungorna vill andas. Harry vänder kameran mot sitt ansikte och ser in i ljuset. Det här är slutet, tänker Harry. Och för sista gången ställer han sig på scenen i Verona. Kom, vedervärdige ledsagare. Du vilde styrman. Jaga nu, mens din trötta, stormförkvävda köl mot skären, att den må splittras. Skål, min Julia. Han stretar emot när han öppnar upp och känner hans inre får samma temperatur som det omslutande vattnet. Och kroppen ger upp. Du trogna apotekare, din dryck. Musklerna mister sin kraft. Och Harry för sin tyngdlösa hand mot ögonen och lägger sitt pekfinger mot ögonlocket. Den verkar snabbt. Som en kyss. Tankarna blir grumliga och han för ner fingret mot sin öppna mun och kysser det. Jag dör. Handens muskler släpper. Och Harry bara förnimmer ljuset från mobilen som långsamt skiljs från honom. När ögonen slutar se och ljuset slocknar för gott, formar den sista tanken namnet på Harrys läppar.